kommer två stycken juluppdateringar till Scary Teacher 3D. Och om du gillar julen eller bara tycker det är mysigt att det är vinter ute, ge en tumme upp på den här videon redan nu. Kom igen, tryck och tumme upp. Du har väl inte missat att du kan hitta min grymma merch på pandai.se. Au! Som ni känner till så är Miss T, alltså den läskiga läraren, väldigt, väldigt läskig. Och vi tänkte spela ett litet spratt på henne nu, för hon hatar julen nämligen. Och vi håller på att bygga en snögubbe här. Oh, oh. What? Hon ska slå sönder den med handen? Nej, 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 spring härifrån, måste springa härifrån mina vänner. Okej, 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 vi hann inte bygga klart den här riktigt tror jag. Okej, vi måste alltså försöka bygga klart den där snögubben. Vi ska pranka läraren, just det. Just det, vi har den här alltså. Vi skulle behöva sätta dit ett huvud på den. Den är nästan färdig skulle man kunna säga. Vart är du, Miss T? Okej, man kan se den här rakt ovanför mig vart hon är hela tiden, vilket är väldigt bra. Men vi skulle alltså behöva, vi skulle behöva sätta dit en ett huvud. Vad kan vi ha? Det finns ingen snö på marken. Jag vet inte riktigt hur vi lyckades bygga den här snögubben från första början. Hallå? En sax, kan man använda en sax eller någonting? Jag tror inte det. Okej. Om vi går hit och så. Au! Rackar på någon ner! Åh, jag satt med revsaxen. Okej. Vi går hitåt. Au! Vänta! Rev någonting! Det är en bowlingklo tror jag. Okej, vi plockar upp den. Bra. Då håller vi ett bowlingklo just nu, mina vänner. Men frågan är om det verkligen, om det räcker. För att, Okej, vi går vidare. Vart är Miss T någonstans? Vart är det någonstans? Okej, hon är uppe och går någonstans på övervåningen tror jag, vilket är en väldigt bra sak för oss just nu. Okej, vi går på baksidan. Kan vi hitta någonting av värde här? Vi har en spade här. Okej, den behöver inte jag nu. En bastu. Okej, den har inte jag sett tidigare. Vi skulle faktiskt kunna ta och sätta den här bowlingklotet på, eller kanonbollen här, kanonkulan på snögubbens kropp. Men vi skulle behöva typ färga den också. What? Vänta nu, hon satt och kollade någonting på TV och såg någonting. All right, jag vet inte riktigt vad hon ska göra. Här har vi morötter också. Eller var det ansjovis kanske? Jag vet inte riktigt. Vi går och sätter på kanonbollen här i alla fall. Eller vänta nu. Om jag sätter kanonkulan här på, finns det inte risk då att hon ser den och kommer bli jättearg på mig? Vi gör så här istället. Vi går in till Miss T's hus och kollar. Okej, försiktigt. Försiktigt. Boom. Okej, vi smyger oss in här på övervåningen. Hallå? Hallå, fröken elaka lärare. Vänta, hon är på nedervåningen. Kolla, hon är där nere, mina vänner. Skojar du med mig? Kolla. En hatt. Brukar man inte ha en hatt på snögubbarna? Vi tar upp hatten också. Den borde vi kunna ha användning för. Så då har vi en kanonkula. Okej. Wow, ta bort det. Okej, jag tror jag stänger där igen. Okej, vi drar hitåt istället. Snabbt. Och hoppas att ni ser oss. Vi tar och stänger alla dörrar vi går igenom. För vi vill inte att de ska misstänka någonting. Okej, så gör vi. Och så går vi hitåt. Jag tror jag vill kolla nedervåningen faktiskt. Nedervåningen känns som väldigt rimligt. För att nu har vi gått igenom hela övervåningen. Och jag tror... perfekt. Ser ni där nere? Där nere har vi någon form av målarfärg. En vit målarfärg. Miss T håller på att lägga på lite smink på sitt ansikte nu. Tror jag. Jag tror hon är här inne där vi kollar nu. Nej, hon kommer ut igen. Fort, Tommy. Spring där. Hon får inte se oss. Okej. Nej, hon såg oss. Hon är efter oss, mina vänner. Vi måste snabbt ut här. Boom. Snabbt. Hon är efter oss. Spring. Okej. Vi springer hitåt och gömmer oss utanför. Wow. Okej, det var inte min mening att smyga in i ditt hus. Jo, det var min mening. Absolut, det var min mening. Men mina vänner, vi hade målarfärg där. Jag tror det såg ut som vit målarfärg. Och med den målarfärgen tror jag att vi kan måla kanonkulan. Okej, men hur lyckas vi locka bort den elaka läraren? Oh, jag vet! Jag har en potion! Jag har en danspotion! Och vi ska se nu, om vi aktiverar den nu. Då kommer hon börja dansa. Okej, dansa på. Elaka farmor. Nej, elaka. Då kan vi springa in här. Fort den finns på spruttar. Och ta den där. Bye bye. Stå där och dansa. Och springer vi ut härifrån. Och så tar vi loss dörren. Hoppas inte hon ser oss nu bara. Det gjorde hon inte. Okej, hon är inte så smart. Hon är inte jättesmart. Okej, vi ska se nu. Vi sätter på den där. Vi målar den vit. Boom. Det funkade. Okej, vi kollar om vi kan sätta på hatten också. Boom. All right. Mina vänner, jag såg en annan sak också. Det är nämligen det att här borta fanns ju morötter. Men den stora frågan nu är... hur ska vi kunna få upp morötterna? Vi behöver någonting att gräva med. Oh! Vänta! Kommer ni ihåg i början av videon så sprang jag förbi ett verktyg. En snöskyffel.
Och nej, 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 mormor. Vänta, mormor är här någonstans. Mormor, varför säger mormor? Det här är inte Granite Woman, men det här är ju elaka Miss T. Den elaka läraren. Jag tror hon är på baksidan. Eller vart är hon någonstans? Man ser här rakt ovanför att de inte går någonstans. Nej, hon går fram till snögubben! Nej, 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 nej! Okej. Okay. Oh! Hon misstänkte ingenting! Skojar du med mig? Okej, okay, och här har vi då officiellt snöskjutsen. Eller ja, en spade. Och med den spaden nu tror jag att du kan gräva upp morötterna. Mormor, är du på väg in igen? Nej, du är inte mormor! Jag har svårt med att skilja på Gran och den här. De är typ lika läskiga, tycker inte det. Lika elaka om inte annat. Okej. Okay. Vi går lugnt och försiktigt nu. Väldigt lugnt och försiktigt. Och så kollar vi om vi kan gräva upp de här morötterna. Snälla, säg att du kan det. Det där ser inte riktigt ut som morötter heller, tycker jag. Det ser som... Vänta, kan jag plocka upp dig? Oh! Perfekt, perfekt, perfekt! Och hon sitter och kollar på TV också! Det kan inte bli så mycket bättre. Så enligt mina beräkningar nu så borde vi kunna sätta fast den här. Och då, boom, eller bang, så... Åh, nej. Vänta, det är nog mer vi ska ha. Skoj... Oh, jag vet! Vi måste ha ögon och mun. Man ser att de inte riktigt är helt svarta. Så jag vet faktiskt ett ställe man skulle kunna gå till och kolla. Det är nämligen så här att... Vänta, hon sitter och kollar på TV nu. Okej, okay, perfekt, perfekt. Vi ska in i kö... Nej, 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 hon springer ut igen. Okej. Okay. Vi måste kolla, vart är hon? Oh, hon sitter ner. Bra, bra, bra. Hon sitter och kollar på TV, mina vänner. Jag ska fortsätta tusan försöka springa ut till... Oh! Vänta! Här har vi kol! Men jag tror om jag tar kolen med händerna så kommer jag bränna mig. Och det är inte en bra idé, mina vänner. Det är inte en bra idé. Vi skulle behöva en tång eller liknande. En tång borde de ha in... Oh, där har vi den. Precis som jag räknade med. Där har vi tången, mina vänner. Så då betyder det att vi kan springa ut därifrån. Vi måste akta oss för... Evil Teacher nu. Vänta, hon går ut. Vi går ut på baksidan och gömmer oss en sväng. Boom, okej. Okay. Och så tar vi den vägen. Vi får springa runt allting igen. Som ni ser, hon går upp. Det här är jättebra. Det här är jättegoda nyheter. Hon går upp på övervåningen. Då borde vi kunna ta den där kolen med den här tången. Okej, okay, jag tror hon är ovanför oss. Eller vart är hon någonstans? Vi vill inte slarva nu så att hon ser oss. Hallå? Miss T? Okej, okay, det är lugnt. Vi tar den. Boom. Oh, perfekt! Vi har nu kol, mina vänner, och nu tar vi och springer ut! Vi springer ut fort när det finns små spruttar! Och jag tror, om vi gör klart det här nu så borde det vara lugnt. Jag tror vi har gjort klart snögubben nu, jag är inte riktigt säker. Nej! Vänta, jag är jätteseg! Oh my god, min energi är slut, ser ni det? Nej, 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 det kan inte vara sant! Jag har ingen energi kvar alls! Oh, boom! Fort, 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 fort! Jag fick till mer energi nu, mina vänner, och nu kan vi sätta dit. Miss T kommer efter oss nu. Jag tror vi har gjort klart snögubben, skojar med mig? Okej, okay, vi får se hans reaktion nu. Hon är på väg ner. Hon är på väg ner för trapporna. Jag undrar, jag tror vi är helt färdiga och det ska vara kul nu. Tänk på det, mina vänner. Hon ville slå sönder snögubben om vi byggde klart den. Men, vi har ju satt dit ett bobblingklot på huvudet istället för vanlig snö. Borde inte det göra det ganska ont i handen då? Vi får se hur hon reagerar. Uh-oh. Uh-oh, hon ser väldigt arg ut! Okej, okay, det där är vår nybyggda snögubbe. Visst är det fin, Miss T? Okej, hon ser väldigt arg ut! Hon ser jättearg ut till och med! Uh-oh. Hon tog på sig en boxningshandske! Det kommer inte göra ont ens hand ju! Åh oh, nej! Hon slog med fel hand! Hon tog på sig boxningshandsken i höger hand! Yes, it's done! Vi lyckades, mina vänner! Skojar du med mig? Tusen tack för att du kollade på den här videon! Glöm inte bort att trycka på tumme upp och klicka nu där borta för att se en annan spridande video på min kanal! Woo!